Prolympia, Sveriges ledande idrottsskola. HVTV presenteras av Invid. Intersport. Nybergs bil. Och Jönköpings energi. HV71 ska möta Örebro hockey i den här sista matchen innan lite landslagsuppehåll. Stefan Liljeström gör det med en 7-6 seger i bagaget nere i Ängelholm. Lillis, den där matchen där nere, hur har du analyserat den här? Ja, det var ju riktigt tränardröm där att få se lite mål. Det har varit som en handbollsmatch, men i vårat läge, vi är enormt nöjda att ta de där två poängen. Det var ju som sagt en jättesvängig match där vi spelade enormt bra första perioden, har 3-1 och blir lite för försiktiga andra perioden, och de tar över där och vi lyckas ändå gå därifrån med 5-5 inför den tredje perioden. Så att det som är väldigt bra, det är att se att vi ger aldrig upp. Det kan vara lätt i den sitsen när man tappar en match, de går i kapp, de går förbi, men jag tycker killarna gör enormt bra, och det som sagt var, två poäng är otroligt viktigt för oss. Ja, det är poängen som är de viktiga nu, eller hur? Absolut, absolut. Jag tar gärna att vi spelar väldigt bra också, men det är poängen vi ska ha. Två matcher kvar innan uppehållet. Det är två hemmamatcher. Vi börjar med Örebro då på lördag. Tankar inför den här matchen? Goda. Jag tycker vi har bra fart och jag tycker vi är kreativa. Vi åker mycket skridskor. Jag tycker det börjar likna det som HV ska stå för. Snabba spelvändningar. Samt att vi ska bli lite spetsigare in mot mål. Jag tycker vi har det stundtals, men vi kan upprepa det ännu fler gånger. Det var en enorm utdelning offensivt här mot Rögle, men ja, sex mål i baken. Sådär. Vad slipar ni på när det gäller defensiven, Lillis? Vi försöker upprepa det varje dag självklart. Det måste sitta i ryggmärgen. Jag tycker en del mål igår, det blir för att vi agerar lite för mycket med hjärnan, och då den tanken, den tar någon sekund för lång tid, utan backarna måste känna när de går ner mot spelare någonting, de måste känna att de kan gå, och det är klart att det är lättare om vi har bra kommunikation där nere också. Första veckan här med lite nya spelare i laget också. Matt Donovan har ju fått några matcher. Vi har sett Ilomäki och Miska Sikonen som har kommit in här. Hur ser du på nyförvärvens prestationer så här långt? Bra, jag tycker det är jättebra nyförvärv, och de tillför verkligen, precis som du säger, Matt Donovan har ju varit här och är ju skicklig, bra tvåvägsspelare, precis som vi ville ha. I Miska får vi en riktigt bra defensiv center, vinner tekningar, också kreativ, duktig spelsinne. Ilomäki som jag har sett i Luleå under en säsong där är ju en riktig spets forward, bra tyngd, stark, ett enormt bra skott. Och nu har vi fått in Jordan Murray också, det sista nyförvärvet här som har anlänt till HV71. Han har gjort några träningar nu, hur har han sett ut? Bra tycker jag, det är också skicklig passningsspelare, lite grann som Donovan, kanske lite tuffare, men också en kille som jag tror vi får mycket nytta av. Nu är han spelklar rent pappersmässigt också, kommer du matcha honom i matchen imorgon? Ja, vi kommer att sätta in honom i någon form imorgon. Annars då, när det gäller skadelistan och hur vi ställer upp mot Örebro, Lillis, vad kan du säga om det? Vi kommer att ha i stort sett samma trupp som vi hade i gårdagens match, förutom då att Jordan kommer in. Och vad blir viktigast mot just Örebro? Farten tycker jag. Farten och självklart att vi kommer rätt i våra försvarspositioner, men att vi fortsätter sätta tryck på dem och fortsätter vända spelet snabbt.